Hej, hej! Idag är det den 9 december. Vad skönt att vara ute och promenera idag. Jo, kallt, men skönt. Åh, det är vackert ute. Oj, ja, men titta! Ett litet djur. Jag tror det är en tvättbjörn. Joho, det var en tvättbjörn. Så söt. Vilket lustigt namn egentligen. Han kanske är duktig på att tvätta sin päls. Ja, han får sitta här i min ficka. För länge sedan. Jesus, han tvättar något. Men vad? Kan du gissa det? Jo, han tvättade sina kompisars fötter. Jesus och hans kompisar, lärjungarna, de hade samlats. De skulle äta middag tillsammans. De brukade alltid tvätta sina fötter innan de skulle äta. Det fanns en speciell person som hade uppdraget att tvätta fötter. Men en dag sa Jesus att han ville tvätta lärjungarnas fötter. En lärjunge som hette Petrus. Han sa, nej, du är ju vår ledare. Du får inte tvätta mina fötter. Jag kan istället tvätta dina. Jesus han svarade, om vi två ska vara vänner, då måste jag få tvätta dina fötter. Då får du väl tvätta mina fötter då, sa Petrus. Varför tvättade Jesus lärjungarnas fötter? Jo, för att Jesus ville visa att vi ska hjälpa varandra. Vem kan du hjälpa idag? Hej då!